Det här är ju livets såpopera, så att det kommer ju att påverka, på lång sikt kommer det att påverka positivt. Så det är därför Hänt i Vecket säljer mer tidningar än seriösa tidningar som försöker berätta hur man ska som hälsa och sånt. Jag kan säga ursäkt i alla fall. Nej, det gör jag inte. Du är då ursäkt? Nej, vad ska jag göra för? We have a black flag. Black? Yes. Why? I don't know if I said so. Fucking hell. Så blev Mikael Jernberg minst sagt upprörd. Kanske var befogat, men han tog till riktiga kraftuttryck. Han är ju fruktansvärt förbannad när det just händer. Då var både rädd och arg, och då gick han för långt. Det kan jag lite erkänna. Det var tur att han satt kvar i bilen. Svart flagg för Eklund, säger Jernberg. Jernberg, ja. Han ska ju inte få åka biltävling mer som han behandlade. Han gick fram och slog in hela framrutan med knytnäven. Så dum får han inte bli. Tävling är tävling. Han har kört på mig så mycket så att skulle jag slå in ruta, det är gränsen, va. Då ska ni inte ha licens om ni inte kan uppfösa som folk. Den jävla idiot! Yes, congratulations. Well, I was stupid sucker. No, you, you are. Fuck you. Bastard. Don't eat me, eh? Hey, don't eat me, eh? You make a mistake. You make a mistake. Yeah. Yeah. I see, yeah. Yeah. I pensi that I go to the police, eh? Fuck off. Go härifrån. Yes. Go härifrån. For your driver, okay? Det är inte värt. Your ass is mine. Det är inte värt det.